Hetta det äldsta och bästa lusarsam som är. Du lusen här färjan för att pröva spänning folk och det hoa pröva det. Jag ska pröva och det är öliga gott. Jag vet för ut på in där och vi tar finna några folk och jag tror. Jag går så ut. Katossa Paulsen. Katossa. Du är ett lusarsam på er. Heter du hoa pröva? Nej. Det är spukför. Okej, men det ser ut som att skruva sin där. Nej, det är bara flor. Jag har slus. Jag har flus. Okej, men du står då. Ja, vi är starter här och bara en patte och vi har Vinus Sörensen här. Ja, Vinus så vad gör du? Jo, jag kan gå utdragen, ja. Vi där norra för nu runt ett hus, ja. Gå pröjser. Haskar pröjser, ja. Vi finns ju en utskrånsnitt allt av här, ja. Det har fick där fisk så det har skott, ja. Ja. Okej, men så annars jag har så ett losa shampoo här och hej du har prövat? Ligger nej. Jag språk så. Jag har slus där. Men det ser ut som att skruva sin där. Nej. Det är brutch. Jag slus. Språk så. Okej, men du står här då. Vi är färdiga med göra och vi sänder bort åt för makt och vi tar alltså Liechtenstein här. Och alltså kan du? Jag vet inte om jag är bilen. Okej, men du annars har vi ett losa shampoo här och jag har alltid öliga gott. Jag ska pröva. Hur du har prövat? Alltså nej, jag har inte. Alltså själv när jag var där gas så har jag inte. Så jag har haft lust lunch som jag minnas och jag älskar det. Och alltså jag nöjde det. Jag vill be till man så när jag ska lust. Okej, så ska jag pröva. Nej, jag ska inte. Okej, men du står här då. Jag vet det stött in och vi har Josefin här. Ja, och så kan jag stå. Arbetar faktiskt nu. Och det heter Nekka Gera? Ja, det är faktiskt också Nekka Gera. Okej, men jag har ett lusa shampoo här. Heter du Waldo Bröda? Nej, det tror jag nej. Men ser du som skrusen där? Ja, det skruer, men det är dessvärre familjesjuka. Och det är faktiskt för åldrappa. Han skulle säga redan, och det får inte att du är väl lus, men alltså, man kan inte bruka. Alltså, det är inte mjölkbra. Så det är familjesjuka. Okej. Men hur står det då? Jag vet det är sportspastare i Klacksuk och vi har alltså en rätt här. Hej, och vad sa du? Ja, det är Secret. Secret? Du är reklam för en lusa shampoo. Jag har aldrig öliga gott. Hej, du har prövat? Ja, det är så skalle. Jag har lus, så... Ja, men, gör så väl? Ja, tack för det. Jag får bara pröva.